Karl XII fick som 15-åring 1697 ärva den svenska tronen. Sverige var vid denna tid en europeisk stormakt. Slaget vid Poltava 1709 resulterade i att Sverige förlorade besittningen över stora landområden och Karl XII samlade våren 1718 en ny karolinsk här. Arméns huvudstyrka leddes av kungen själv som inriktade sig på södra Norge samt ett anfall i norr mot Trondheim. Till befälhavare över den jämtländska armén utsågs den 52-årige generallöjtnanten Carl Gustav Armfelt. Kungens order till Armfelt var att inta Trondheim inom 6 veckor. Utgångspunkten för fälttåget var Duved. På en liten udde i Indalsälven låg Duvedskans. Där och i hela Åredalen samlades armén under sensommaren 1718. I augusti fanns drygt 10 000 soldater, mer än 5 000 hästar och cirka 2 000 nötkreatur på plats. Det var en nästan övermänsklig uppgift att organisera och administrera hela detta uppbåd. Carl Gustav Armfelt skötte fälttåget och krigsrådet Johan Henrik Friesenheim allt det övriga. Stene Skans var det första anfallsmålet i Tröndelag. Väggen från skalstugan över Sul var spärrad av norska förband och förhuggningar. Armfelt valde därför att gå genom obanad terräng mot Färsdalen i Meråker för att efter 2 dagars vila vid sjön Fären fortsätta förbi Hermansnasa mot Stene. Mellom Gudingsvollen og Stene Skanse, der general Budde hadde sitt hovedkvarter, ligger det mektige fjellet Hermansnasa. Den 10. september startet klatringen rundt fjellet. Det var et umenneskelig slit å få folk og dyr og kanoner oppover den bratte fjellsiden. På Stene Skanse hadde general Budde gjort sine siste forberedelser. Hovedstyrken lå i stilling et stykke fra selve skansen. Noe over 1000 mann ventet på svenskene. Buddes ordre hadde vært «Alle mann ut!». Om kvelden den 11. september ble svenske patruljer observert, og Budde tente vardebrand på Stensvotton for å varsle at fienden nå var i landet. Svenskene hadde en norsk soldat som var blitt tatt til fange som veiviser. 2000 mann, både infanteri og ryttere, begynte nå framrykkingen. Fram på dagen tok man seg ned på veien bakom Stene Skanse. General Budde hadde krigsråd med sine nærmeste offiserer. Han hadde liten tro på at svenskene skulle angripe forfra. Jeg har en følelse av at Armfelt ikke angriper i fronten. Trøkk tilbake troppene ved Molden. Vi må være forberedt på angrep fra andre flanker. General, svenskene ved brua over Trongdøla. De kommer i hundertall, det finske kavaleriet først. Men det var ikke så mye de kunne gjøre mot de krigsvante finnene. Det ble en kort skuddveksling før nordmennene måtte trekke seg inn i skogen. Den korte striden ga Budde den tidsfrist han behøvde for å trekke tilbake sine tropper ned mot Verdal. På Stene Skanse slo nå 10 000 trøtte karoliner leir, og forfølge nordmennene orket man ikke. General Armfelt skrev til kongen om sine framganger. Svenskarnas erövring av Stene och Skånes skansar gick smärtfritt och med ett minimum av förluster. Armén fortsatte att marschera söderut mot Trondheim. Vägarna var i dåligt skick och envisa attacker från små norska trupper fördröjde framryckningen. Särskilt besvärligt blev passet vid Langstein där cirka 300 norska soldater förskansat sig. Passet vid Langstein beskrivs av Armfelt som... Alle slemmers väg i sammandrag. Vid Skördalsälven var vattenståndet så högt att älven omöjligt kunde passeras med norrmännen förskansade på andra sidan. Armfelt och hans mannar led av kyla, veta, sjukdomar och inte minst proviantbrist. Efter en tids väntande på proviant utan resultat begav sig armén tillbaka till Värdal.
Den 18 oktober ankom en kurér till general Armfelt med ordre från svenske kongen Karl den 12. Ordren var att snarast angripa Trondheim. Kongen var meget missförnöjd med Armfelts mangel på framgång. För andra gången marscherade svenskarna mot Trondheim. Tidigt i november var de svenska styrkorna på plats östenför byen. I allt 4000 soldater belägrade byen. De norska styrkorna inne i byen talte hela 8000 man. De nästa dagarna gick med till troppeförflyttningar och rekognosering. Svenskarna bygget stormstiger och förberedde sig. För att ta sig över Nidelven bygget svenskarna en flytebru ett stycke syd för byen. Denne blev av strömmen svingt över elven. På 10 minuter var broen säkrad och 2 bataljoner under ledelse av general Armfelt stormet över och jagde bort den lilla norska styrken på någon 100 man. Men svenskarna fortsatte inte helt fram till Trondheim, bara till Nypan, cirka 15 kilometer från byen. Här inredet man ett nytt huvudkvarter. Den egentliga belägringen av Trondheim pågick från mitten av november till slutet av månaden. Men byen blev av militära grunder isolerad i flera månader. Den 18 december 1718 fick byen en bekräftelse på att Karl den 12 hade blivit skutt vid Fredriksten fästning. Dagen efter sköt man salut över hela byen. Kyrkeklockorna ringte och folket ropte: "Kong Karl är död!" Trondheim feiret att den svenske kongen var död och att man hade segrat. Firandet bröt ut i Trondheim. Och Armfelt, som troligen ännu ej fått officiellt besked om kungens död, drog sig med den slitna hären söderut mot Haltdalen. På julaftonen samlades de dåligt klädda soldaterna vid den lilla stavkyrkan i Haltdalen för att helga högtid. Julottan avslutades med den klassiska psalmen "Vår Gud är oss en väldig borg". Kylan tärde hårt på manskapet som i desperation plundrade gårdarna på ätbart och sådan som kunde användas till skydd mot kölden. Om bönderna gjorde motstånd blev de i värsta fall skjutna. Trots denna plundring frös många av soldaterna ihjäl. Soldaterna letade sig under reträtten vidare över fjället Bokhammaren där en snöstorm utbryter. Minst 200 man omkommer i oväder. Ständigt bevakade och vid flera tillfällen attackerade av det nordenfjällska skidlöparkompaniet kommer trupperna in i Tydalen. Där plundrade de dåligt klädda och medtagna soldaterna för sin egen överlevnad. De la beslag på proviant, kläder och allt tänkbart bränsle. Bygden led svårt under plundringen. På nyårsnatten startade det ödesdigra återtåget över fjällen mot Handöl. Kylan var sträng och med tanke på soldaternas undermåliga utrustning och dåliga hälsotillstånd hade det varit ett halsbrytande företag att ta sig över fjället även om förutsättningarna varit gynnsamma. Armfelt tog kvinnor i Tydal som gisslan för att tvinga de norska vägvisarna att visa bästa vägen över fjället. Armén hade inte mer än hunnit upp på Karlfjället förrän det blåser upp till en kraftig snöstorm. Den kvinnliga gisslan släpptes och fler av soldaterna dog i snöstormen. Soldaterna var i dålig kondition och iklädda mer trasor än kläder. Överallt fanns ihjälfrusna soldater. De liknade statyer i olika ställningar, liggande, stående, krypande. Trupperna spreds för vinden i den envisa snöstormen på fjället. Efter 3 dygn kom de första soldaterna ned till Handöl. Handöl bestod vid denna tid av 3 gårdar
och det var inte så stor hjälp som kunde erbjudas de skadade och utmattade karolinerna. De flesta hade frostskador och fältskären hade fullt upp med att amputera. Många dog efter ankomsten till Handön. Totalt dog cirka 3700 man, varav 3000 på fjället. Till detta ska läggas alla men och handikapp som många av de överlevande ådrog sig. Civilbefolkningen både i Jämtland och Tröndelag led ohyggligt i många år efter detta fälttåg. Ett stort antal civila, inte minst barn, dog av brist på mat och på grund av sjukdomar som en följd av kriget. Kriget var en angelägenhet för kungarna. Det fördes över huvudet på den lilla människan. Armfälts tåg mot Tröndelag drabbade regionen hårt. Det var ett fälttåg där både militär och civilbefolkning led stora förluster trots att striderna var få.